Vi ska också snacka lite kläder som jag sa förut när vi pratade lite käk och fika och så. Vi kan börja uppifrån. Jag har en bandana på huvudet eller en buff eller vad man vill kalla det. Tycker det är skönt. Och det här är vad jag går i när jag vandrar. Tunna kläder, idag kör jag en skjorta. Jag kör underställ till det under skjortan. Idag dubbla för jag tyckte det var lite svalt i morse. Skjortan gör att det blir jäkligt luftigt så att det inte vintrar på något sätt. Det är blåsigt som det var på Rusakulan förut. Rätt så kall vind, då kan jag slänga på mig något sånt här. Någon tunn jacka i någon bomullstyg, eller egentligen inte då, men en behandlad bomull är det här så att säga då. Annars vill vi inte ha bomull, vi vill inte ha bomull närmast kroppen. Där vill vi ha merinoull eller något annat fukttransporterande material som är schysst så. Bomull närmar kroppen där det är kallt och blött och blött till vi kommer hem egentligen då. Torkar aldrig. Men de här behandlade plaggen som inte är helt vindtäta är rätt schyssta att ha ytterst. Om det blåser. Men som sagt, idag gick jag i den här skjortan och nöjde mig med det, med understället under. Jag har ett par brallor på mig som är funktionsbrallor då. Stryktåliga framförallt, torkar fort, jättebra. Funkar med jeans, absolut. Men det är viktigt att få rum med ett par långkallningar under, och det man kan tänka med jeans är att när de blir blöta så är de blöta. Det torkar inte fort ett par jeans generellt. Så att har något sånt här, det finns en hel uppsjö på marknaden med såna här i olika prisklasser. Schysst, köp en storlek så får du med långkallningar under. Det har jag idag. Jättetrevligt när det är kallt. Så det här är egentligen det vi går i. Vi behöver också en sko såklart. Jag kör en känga idag. Vi behöver ha rätt knöligt här på leden ofta liksom. Och så kanske vi vill ha en liten ryggsäck med oss. Så att kängor är bra tycker jag. Styv sula framförallt. Det finns löparskor med styvare sulor idag som också funkar bra här ute. Det som är trevligt också är att ha lite skaft. Dels för att det är stenigt och skit, det kan komma in pinnar som sticker in från sidan när man går. Men det är också skönt om det är lite fuktigt på leden så att säga. Styv sula, lite skaft, sen kan du prova ut själv vad du tycker är bra. I de skorna, kängorna, vad du nu väljer. Dubbla strumpor, det är tipset om du, framförallt om du har en liten känga med skaft då. Ett stycke liner innanför, tunn strumpa och en liten tjockare strumpa utanpå. Prova i butiken, det här ska funka, och sen så har du skavsårstricket där helt enkelt. Dubbla strumpor gör att du slipper friktionen mot huden generellt, så det tycker jag är jättebra. Så det är vad vi har på oss. Sen när vi rastar så vill vi ha på oss lite mer. Då har jag med mig i ryggsäcken. Handskar som jag kanske har när jag går också. Mössa. En mössa som jag kan ta på mig. Den här som jag har på huvudet kan vara svettig. Jag tar på mig en torr mössa när jag kommer fram till fikat. Perfekt. Jag kanske har med mig en tjock tröja som jag kan ta på mig. Över det här plagget. Och sen på mig den här utanpå. Så får vi lite nya lager som värmer oss. Man kan också ha med sig, om man har någon typ av dunjacka eller något som jag har här idag för att den inte ska bli fuktig. Så finns också syntetjackor, såna här som också är schyssta, som värmer gott när man sitter still. Men generellt så är det så att vi går lättklädda och vi fikar välklädda. Varmt och skönt, torka upp, inte bli kall. Man vill inte bli kall helt enkelt, det är tråkigt. Så där har vi lite grann klädtipset. Vill man gå med stavar kan man göra det, eller så tar man bara en random pinne i skogen och går med. Det går också bra utan stavar såklart. Till det här behöver ni kanske ha en ryggsäck som sagt, som vi sa tidigare. Så det här ska få rum i ryggsäcken, tröjan, mössan, handskarna kanske, utöver vatten och fika. Bra, kör vi vidare.